Nu ska det handla om en som har vunnit en tävling. Ja, för Nu har nämligen svenska folket sagt sitt. Bland tolv välkända romaner så har årets bästa bok röstats fram av läsarna. Under bokmässan i helgen så delades det här ärofyllda priset ut. för första gången. Ja, Årets bok den heter Det är något som inte stämmer. Och författaren heter Martina Hag och vi är väldigt glada över att ha dig här. Tack så mycket. Välkommen och stort grattis! Ja, visst, det, är kul. Nej, men det är hur kul som helst! Hur känns det? <laughs> det känns jättefint. och Just att det var läsarnas pris, att det inte är någon jury som har suttit och valt ut något så här svårt. utan att det, är, det här är folk som har läst och, och, och gått in och aktivt och röstat på boken. Att det är så många som röstade på, på just min bok det känns jätte, det är som en ära. Mm. Din syster har vunnit också, äh, Augustpriset. Ja. Och ni har ett, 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 ganska nytt, en ganska... En Fylld familj! Pris familj. <laughs> Nej, det är någonting I, i, i våra föräldrars mm. dna. Min syster Bea vann ju Augustpriset för förra året för sin bok Expeditionen. Och eh, Vi jobbar väldigt tätt, jag och Bea. Det är bara ett år och nio månader mellan oss. Och vi hade, När vi var små så lekte vi i skola. Ni vet man gjorde så här: Ni skriv ost, ormko och så fick du skriva det, och så fick du jag, mm. jag rättade. Och precis så jobbar vi nu, fast kanske på lite högre nivå. Då då, så att när Bea skrivit ett kapitel så får jag det och går igenom. Och, och samma med min bok, då, och det är något som inte stämmer. Så har B gått igenom vart än. Hon har strukit så enormt mycket text mm. i min bok. Och, och så skriver hon liksom så här: Bättre kan du kan hon skriva? Eller ska hon skriva så ska du skriva över en hel sida så sätta, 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 sätta. Då är det för tråkigt, då måste mm. jag börja om. Och Men vilket bollplank! Ja. och Det är ju någonting i den här metoden som gör att det verkar funka eftersom jag har fått årets bokpris Aha. och B har fått Augustpriset. Så det är jätte, mm. jättekul. Mm, det är något som inte stämmer, bästa bok, enligt de som läser i, i Sverige. Eh, en... Bra boken, en tuff bok att läsa som jag eh, misstänker att många tänker och tycker kring. När folk kommer fram och pratar med dig om den här boken, vad, ja. vad ställer de för frågor då? Jag grejer att jag får enormt mycket reaktioner på den här boken. Att det är dagligen folk som stampar mig på gatan, eller om jag sitter och äter på en restaurang så kan de komma fram och börja prata. Och så får jag jättemycket brev också. Och det, det är ju en bok som väcker känslor, och, och, och det är jättehärligt liksom. Ibland kan det vara lite svårt sådär, om man är på någon fest och någon vill säga, Vi måste prata mm. om din bok. Men annars är det jätte, jättelånga, fina brev om folk som antingen har varit med om samma sak som den kvinnliga huvudpersonen i boken, då, eh, men också många som har varit på, på eh, anders sidan, som man heter. Så att det liksom är både den som blir sviken eller mm. svikaren och bägge har liksom kunnat ta till sig det här. Så att det kändes ju som att det fanns ett behov av en sån här bok, bland folk. Liksom. Mm. Så där. Varför tror du att just, att just din bok vann? Jag vet inte. Jag tänker att den var... Den var väldigt svår att skriva. Det var... Eh, det tog lång tid och det, det satt långt inne. Och, och det var, Vi fick skriva om och skriva om och skriva om. för att jag ville liksom verkligen... få till känslorna på rätt sätt. Och Jag tror det där med hårt arbete... Att det... Om man lägger ner väldigt mycket jobb då är det lättare att folk ska kunna... Liksom, att det blir ett bättre resultat. Så att, eh, Sen är det liksom... att lätt är inte alltid lättskrivet. Om man ska få liksom, någon slags lätthet i texten så måste man göra... Ja, det är den här mm. våran, den här skolan, att vi skriver om och skriver om och stryker och börjar om, så där, som gör att, att det blir något som, som funkar, tror jag. Mm. Huvudpersonen i den här boken, Petra, var på bokmässan i, i den här boken och mådde fruktansvärt dåligt ja. mitt under skilsmässan ja. som boken handlar om. Mm. Om Petra hade varit där nu och tagit emot priset... <laughs> ja, hade nog Petra hur, tänkt hur skulle, hur skulle att det känna... var lite roligare bokmässa. Nej, men för mig det var helt fantastiskt. Så Just att man får det här priset i bokmässan. Eh, alla kanske inte vet då, att det är fyra dagar helt tyst hysterisk mässa i Göteborg, där man från morgon till kväll står och signerar böcker och man tar selfies med folk och man pratar och man kan gå på seminarier. Och Det liksom är liksom mer som att under de här fyra dagarna så är man så i nuet, här och nu, hela, hela tiden. Och så plötsligt upp på en scen, ja, Och tar emot ett stort jättefint pris, herregud, ja, och kampanj. Och sen så liksom, du vet, jag kom hem igår kväll. Mm. Så idag, så man känner sig lite som en sån där Vante som har gått på för varmt som är på Superspegeln i en torktumlare. Man är så lite, <laughs> ja. lite gul och lite luddig. Och så kommer du hit. Ja. Det är fint. Ja. Ja. Efter den här berättelsen, som är den bästa då, enligt svenska folket vad, ja. vad har du för nästa berättelse? Ja, dig det... Årets bok! Hur tar man sig ja, ja. vidare? Ja. Nej, men det som är så skönt är för att jag för två veckor sedan släppte en kokbok mm. som är något helt annat. Sådär, för att jag tänkte att jag kan inte komma med en roman för Det blir lite som att sjunga direkt efter Tom Körberg. Man vill, liksom inte, man vill inte... att det ska jämför. Så då, eh, Jag har släppt en kokbok som heter Du är min bästa vän och jag tycker så mycket om att komma på middag hos dig. Som en sån vänskapssnäll kokbok. Och, och, så, eh, men nu har jag börjat skriva på mm. ny. på sidan 24. Och när Bea sätter tänderna jag kommer jag på sidan 1. <laughs> För det tar ju lång tid för mig att skriva romaner, mm. men det, det tycker jag att jag ska det göra. Också. Och det blir ju bra till slut. Jag tydligen. Det är väldigt många som tycker det. Mm. Mm. Vad hade du för, för, för tankar och förväntningar när du, när du blev klar med den här? När den, när den kom ut? Jag, jag hade ingen aning, för det var ju... Fram tills den här, det här blev nåt som inte stämmer, så har ju jag skrivit ganska så här glada... Eh, antingen en, en bok om löpning, som är så här för folk som hatar att springa eller hur jobbigt det är att bo med en massa hundar. Du vet, lite mm. mer såna. Så att, eh, den här har ju varit lite svartare, och lite... men det, det verkar ju vara så att folk... för Ibland så tänker jag att folk alltid att du är en genre, du är en mm. Du ska alltid skriva deckartjej. Att folk blir så här, lite, tycker att man ska bli vid sin läst. Men det verkar ju funka att hoppa mellan olika genrer och så nu så blir det som liksom kokoboken, så att man får liksom göra lite. Mm. Och det tycker jag är ganska skönt, att man kan få gå precis där man känner att ens hjärta vill vara för stunden. Sådär. Mm. Ja, stort stort grattis Martina. Ja, stort, Vi ser fram emot tack. ditt nästa alster. Ja, ja, det hoppas jag. Kanske jag kommer tillbaka och pratar om jag det. Håll gärna gärna. Hälsa min fru. Ja, det ska jag göra. Mm. <laughs> grattis.